ett initiativ från Simrishamns kommun egentligen. Man hade en träff i våras med företagare och byalag och uppmuntrade till att göra en samlingsplats, en bänk i en by där man kunde träffas. Det skulle finnas någon. Det finns många människor som är ensamma. Det finns många människor som kanske inte är så ensamma men ändå tycker att det är kul att få en pratstund och ha någonstans att gå och träffas. Så här har vi nu bänken. Och på den här står det då. Välkommen till bänken. En samlingsplats för alla som känner för en liten pratstund i all enkelhet. Om du vill, ta med eget fika. Varje onsdag klockan 14 finns det någon på plats. Så, hjärtligt välkomna varje onsdag klockan 14. Och med det vill jag nu inviga denna fantastiska bänk. Oj! Oh.